Jag heter Simon Fredriksson och är Retail Analytics-expert här på CGI. Idag ska jag lära dig hur man som retailer kan arbeta med analys och data i olika nivåer, från nybörjare till expert. I den snabbrörliga digitala världen är det viktigt att förstå och optimera användarupplevelsen. Digital beteendeanalys fungerar som vår guide genom alla interaktioner online. Många retailers samlar data från olika källor, som sociala medier och e-handel. Men det är lätt att man fastnar i en analysparalys. Ibland blir vi överväldigade av mängden data och kämpar med att göra den begriplig. Och så här startar och utvecklar ni ert analysarbete. Vi börjar med det grundläggande, att samla in data från era plattformar och sociala kanaler. Idag har alla ett analysverktyg på plats. Oftast en enkel och manuell lösning som till exempel Google Analytics. Genom att använda enkla verktyg kan du få en inblick i ditt kundflöde och vad som väcker deras intresse. Men ofta glömmer man att spåra det som faktiskt är viktigt och tydligt definiera sina mål och nyckeltal. Man samlar helt enkelt in data utan att veta vad man egentligen ska göra med den. Se till att ställa rätt frågor. Ta reda på vad ni vill ha svar på, vad ni har för mål, så att ni kan spåra rätt saker, tolka datan och dra meningsfulla slutsatser. Nu. Har ni ett bättre förståelse för analys och börja utforska mätvärden bortom simpla klick och få en djupare förståelse för kundresa och beteendemönster? Vi introducerar AB-testning, vilket är ett kraftfullt verktyg som driver mot bättre konvertering och mätvärden. Några vanliga AB-tester som är bra att börja med är att testa olika rubriker eller designalternativ för att se vilken som genererar fler konverteringar. Man kan testa Olika prisnivåer för ett produktutbud för att förstå hur de påverkar köpbeslut och intäkter. Man kan utforska olika ämnesrader i ett e-postmeddelande för att maximera öppningsfrekvensen och klickfrekvensen. Det är också dags att börja gruppera eller segmentera våra kunder. Kundsegmentering kan ske på olika sätt, men det är vanligt att man kategoriserar baserat på demografi, såsom ålder, kön och inkomstnivå samt vart i landet man befinner sig. Det går också att utveckla till att klassificera efter hur de agerar som till exempel köpeteende och interaktioner. Om exempelvis Maria, 45 år, köper skor för klättring är det troligtvis mer värdefullt att skicka henne erbjudanden för klättringsutrustning än att ge henne rabatt på sneakers. Ni kommer antagligen till en punkt när er nuvarande analysplattform slår i taket och det är dags att introducera nya verktyg och mätmetoder. Det möjliggör att ni kan samla in utökad data och höja nivån på de insikter och rapporter som ni vill få levererade. Här rensar ni upp i träsket av analysverktyg och centraliserar all data istället för att sitta i små separata silos per avdelning. En riktigt bra analysplattform samlar hela bolaget till att jobba tillsammans mot de gemensamma affärsmålen. De retailers som är bäst på analys har idag inkluderat både automatisering, maskininlärning och prediktiv analys. Vi går från manuell hantering till att era system automatiskt förstår vad ni behöver göra. Man behöver inte längre gissa på vad man ska analysera, utan verktyget föreslår rätt saker och kan även utläsa resultaten på absolut bästa sätt. Det bästa av analysplattformar kvantifierar exakt vad man bör fokusera på att optimera för att sedan redovisa med så många relevanta metriker som möjligt vilken variant som är den bästa. Jag hoppas att du har lärt dig något nytt eller fått inspiration till nya tester och möjligheter. Du får gärna höra av dig direkt till mig om du har frågor eller funderingar kring ert analysarbete.